Idag ska vi gå igenom antal lösningar till en andra grads ekvation. Vi har en andra grads ekvation, x upphöjt till 2 plus px plus q lika med 0. Då har vi pq-formen som ger x är lika med minus p delat på 2 plus minus. Roten nu p delat på 2, parentes upphöjt till 2, minus q. Det är den allmänna pq-formen. Pq-formen har ju två delar. Den har minus p delat på 2 och roten ur p genom 2 upphöjt till 2 minus q. Det är de två delarna den har. Den här delen kallas diskriminant. Den kallas så därför att den avgör antal lösningar. Vi har då tre fall när det handlar om andragradsekvationer. Vi har fallet två reella lösningar. Eller två nollställen. Vi har fallet en reell lösning eller ett nollställe. Och den sista, inga reella lösningar. Bara komplexa lösningar. Har vi inga reella lösningar så har vi heller inga nollställen. Då ska jag visa hur diskriminanten kan visa hur många lösningar vår andra grads ekvation kommer få. Nu börjar vi med det här första exemplet. Då har vi x uppe till 2. Minus 3x minus 4 är lika med 0. Om vi sätter in det i pq-formen så får vi x är lika med 3 delat på 2 plus minus roten nu 3 delat på 2 i parentes upphöjt till 2 plus 4. X är lika med 3 delat på 2, men det är ju 1,5. Plus minus roten nu 3 delat på 2 är 1,5. 1,5 upp till 2 är 2,25 plus 4. X är lika med 1,5 plus minus 2,25 plus 4 är 6,25. Så nu får vi roten nu 6,25. X är lika med 1,5 plus minus roten nu 6,25 är 2,5. Och då får vi vårt x1 som är 1,5 plus 2,5. Och x2 som är lika med 1,5 minus 2,5. Och då får vi våra två svar. 1,5 plus 2,5 är ju 4. Och 1,5 minus 2,5 är ju minus 1. Vi får alltså två lösningar. Och i det här fallet så är diskriminanten större än 0.
Diskriminanten är positiv. Alltså, det som står under roten nu är positivt. Exempel 2. Då har vi x upphöjt till 2 minus 10x plus 25 är lika med 0. Och då får vi x är lika med 10 delat på 2 plus minus roten ur 10 delat på 2 upphöjt till 2 minus 25. X är lika med 5 plus minus roten ur 10 delat på 2 är 5. 5 upp till 2 är 25. 25 minus 25 är 0. X är lika med 5 plus minus 0. X1 är lika med X2 som är lika med 5. En lösning. Och det är då när diskriminanten är lika med 0. Så nu har vi skillnaden. När diskriminanten, alltså under roten nu, blir positiv så finns det två lösningar. När den blir noll så finns det en lösning. Då förstår ni ju ganska snart vart vi är på väg. Ska vi visa ett exempel till. Då har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 13 är lika med 0. Då får vi x är lika med 6 delat på 2. Plus minus. Roten nu 6 delat på 2. Upp till 2. Minus 13. X är lika med 3. Plus minus. Roten nu 6 delat på 2 är 3. 3 upp till 2 är 9. 9 minus 13. X är då lika med 3. Plus minus. Roten nu minus 4. Nu får vi komplexa lösningar för att göra roten ur ett negativt tal. X är lika med 3 plus minus 2i. Så x1 är lika med 3 plus 2i. Och x2 är lika med 3 minus 2i. Inga reella lösningar. Och då är diskriminanten mindre än 0. Eller negativ. Oj. Alltså har vi nu våra tre fall. Två lösningar. Då har vi plus under roten nu. En lösning. 0 under roten nu. Och 0 lösningar. 0 reella lösningar. Då får vi minus under roten nu. Så vi behöver egentligen bara räkna ut om det under roten nu blir positivt, 0 eller negativt. Så vet vi hur många lösningar vi kommer ha.